och har hållit på med läs- och skrivproblematiken i många år, 25 år eller något sånt där. Och de senaste åren så har det framförallt varit mycket forskning kring det här med appar, surfplattor, mobiltelefoner. Jag började faktiskt för 20 år sedan med det jag hade med datorer och såna här saker. På den tiden så fick man ha med sig en hel vagn med utrustning för att man skulle kunna visa alltihopa. Oftast fungerade ju inte det heller. Men det är kort om mig. Och som sagt, var, när jag kommer in på ditt forskningsstudio ska vi prata om det. Gunilla, vem är du då? Ja, här är jag. Jag heter Gunilla Almgrenbäck och jag är central skolutvecklare och specialpedagog i Mölndal. Och jobbar också på konsultuppdrag för specialpedagogiska skolmyndigheten. Och ja, vad är det som förenar oss idag då? Ja. Du jobbar med forskning. Precis. Och jag i det här sammanhanget har arbetat med utbildningarna för det. För att det krävs väldigt gedigen utbildning för att delta i de interventioner då, som görs med eleverna. Det är på så sätt som våra vägar har korsats och jag är ju intresserad av forskning och håller på att nosa lite grann på det. Du var som skicklig pedagog, så det var ju det som gjorde att jag tänkte man kunde få, att hon kunde vara med på projektet. Och det ville Gunilla, så var jag väldigt glad för. Och någonstans som vi har sett det här som ändå är, tycker jag, en intressant spaning med tanke på allt ibland negativt som har varit om skolan, hur den funkar, så är det ju att det verkar som om elever med dyslexi kanske inte mår lika, eller har så låg självbild som man hade kanske 10-15 år sedan, för då var det ganska typiskt. Person med dyslexi oftast lägger självbild. I denna studien så visade det inte riktigt på det. Det skulle ju faktiskt kunna vara ett utslag av att lärare har blivit mycket bättre på att hantera det här med läs- och skrivproblematik. Man känner till det mer. Eleverna får därför inte samma svårighet just när det gäller självbild, sådana bitar. Det är en spaning som jag gjort. Den är för liten en studie, men som sagt, ja, Emma gör nu betydligt större och kraftfullare som kommer att publiceras under nästa år. Så ska bli intressant att se om det är så. Och då har vi verkligen tittat på det så att vi kollar först för de använder alternativa verktyg, så tittar vi på deras självbild och självkänsla. Sen kollar vi det igen efter de använder använt de här verktygen och ser hur det påverkar skolsjälvbild med mer. Det har ju varit en het debatt här nu, eller nu igen, ja, kanske, ja, att använda mobiltelefoner i klassrummet. Ska man inte, eller hur ser det nu? Men även kvaliteten på apparna. Ja. Vad säger du om det? Ja, bara senast i måndag faktiskt ett samtal där någon ville att jag skulle uttala mig kring detta. För jag nämligen en professor som heter Agneta Gultz i kognitionsvetenskap då, som har underkänt i stort sett alla pedagogiska appar. Så denna debatten finns ju. Och jag kan tycka att det är lite synd att man fokuserar så. För det första när det gäller Agneta Gultz, professor här, så har hon rätt i det att många av de här apparna är inte testutprövade och med andra ord är flera av dem inte särskilt bra. Hon var ganska tuff och sa att i princip 98% av dem eller 97% är dåliga eller till och med kontraindicerade, det vill säga förstör. Jag skulle inte våga gå ut och säga så tufft av den enkla anledningen att de måste ju kolla alla de appar som finns och de är inte lite så jag tror inte de har hunnit göra det, men hur som helst så ligger det en del i det de säger, alltså att det går inte bara att använda en app och tro att det är bra, för så enkelt är det inte. Men för de som har dyslexi så handlar det ju inte om att välja, det handlar ju om att det finns ingen annan möjlighet. Hur ska de annars göra? Nu pratar jag om de som har dyslexi. Hur ska de annars göra? Nu finns den möjligheten. Den fanns inte för 10-15 år sedan. Nu finns möjligheten. Och att då förvägra dem det vore ju katastrofalt enligt min mening. Så därför när man går ut och säger det här så får man kanske vara lite försiktig. Därför att det finns faktiskt appar som är helt nödvändiga för vissa personer. Det är det man måste se det som. Och det är alltså att dra in det då för ju med sig sådana konsekvenser, så det gör att det flyttar ju tillbaka för vissa elever 15-20 år tillbaka i tiden. Å andra sidan så finns det också en liten det finns ju en motpol här, och som jag håller helt och hållet med om. Det som det handlar om är att vi måste lära oss att hantera de här grejerna. Hur ska vi förhålla oss till oss till dem? Det är det som är. Förbjuda har ju aldrig funkat, eller hur? Videobandspelaren skulle ju förbjudas på 80-talet, för den var ju fruktansvärt farlig, alltså med alla motsaksfilmer och allt vad det var för skit som kom. Hur kan det då se ut när man lär sig? Ja, exempelvis i Mölndal nu så har vi idag 70% iPads, men vi har också ett antal datorer då. I vissa skolor så får man lov att använda mobiltelefon och på andra skolor så kanske det är så att man inte
att göra detta. Men vi var inne på självkänsla och självbild här också, och det är väldigt viktigt att, som du också innebär, att man hittar sina egna strategier, att man känner att man kan vara självständig, att man får känna sig kompetent och att man får lyckas. Med de här verktygen så lär vi oss både självständigt och tillsammans med andra, oavsett var vi befinner oss. Skulle det vara så att det är en text på engelska, ja, då kanske jag läser texten i boken eller jag läser den på skärmen. Och samtidigt använder jag min mobiltelefon och talar in, taligenkänning. Då använder jag appen Say Hi, eller om jag har iPaden då så blir det Tabletop istället. Men det fungerar lika bra att använda Google Översätt också, som ju är en gratis app. En annan funktion som jag tycker väldigt mycket om, det är ju att Google Översätt, där kan du använda handstil. Alltså den handstil när jag skriver, jag kan skriva ganska slarvigt så här ett ord, så görs den handstilen om till digital text och den blir uppläst, och jag kan spara också gloslistor och ordlistor och så i Google Översätt. Ibland så i skolan, alltså vi mejlar PDF-dokument till varandra och så vidare, så kan man ju öppna de dokumenten i olika appar. Och det finns ju en mängd varianter vad man då väljer för någonting. Det kan ju vara Adobe Reader, eller det kan vara Claro PDF. Claro PDF exempelvis. Där kan du ju göra anteckningar både i text och med film, filmanteckningar. Eller du kan öppna det i appen VoiceStream Reader, som är en avancerad talsyntesapp. Den kan även läsa på webbsidor. Och då kan man ju tycka så här att ja, men idag så är ju talsyntesen som är inbyggd i iPaden så bra. Och du kan ju också höja kvalitet på den under inställningarna. Men vad har då denna som vi har i appstudien för lite extra grejer? Jo, den har möjligheter till studieteknik. För det du bland annat kan göra i den här appen, förutom att den har väldigt hög kvalitet på rösterna, ja, du kan markera, ni vet, ungefär som att stryka under i en bok. Och det som du plockar ut som är det viktiga i en text, enbart de markeringarna, de kan du sedan skicka vidare till Pages ordbehandlingsprogrammet. Och utifrån det viktiga som du har plockat ut så kan eleverna sedan öva sig på också att tillsammans formulera texter här då. Ibland så pratar man att man behöver olika anteckningsmöjligheter. Nu när det kommer på en iPad delad skärm, så är ju anteckningsverktyget som följer med iPaden väldigt bra. Det vill säga att om jag har Pages ordbehandlingsprogram uppe på en iPad, så kan jag svepa från höger till vänster in här. Då kan jag få upp andra appar, exempelvis anteckningar. Är jag ute och surfar på nätet kan jag också svepa in, få in anteckningar, och jag kan tala in, alltså diktera. Så sitter jag och läser, så kan jag alltså med en delad skärm nu tala in anteckningar, reflektioner som jag kommer på just in time så att säga. För annars om jag inte gör det med en gång, så kanske den reflektionen är borta sedan. Några av dessa apparna, Idor, är ju med då i appstudien. Och vad handlar appstudien om? Det vi vill helt enkelt försöka hantera är att avkoda och att skriva. Och det är egentligen det som det här projektet går ut på. För vad är huvudproblemet för de som har dyslexi? Att avkoda text och att skriva. Så därför så väljer vi att använda oss av orden eller begreppet ta till sig text när det gäller avkoda och förmedla text. Och det är en helt annan sak, men det är en annan sak, ett annat sätt att se på det. Därför att det betyder ju inte att jag måste läsa på det traditionella sättet eller skriva på det traditionella sättet. Utan det betyder ju att jag kan lyssna mig till text, jag kan prata in text. Och det är precis det vi jobbar med. Och det är precis just de två sakerna som är det viktigaste. Och varför gör vi det? Jo, därför att de som eleverna som är med i det här projektet har rätt så grava svårigheter med att hantera text. Så därför försöker vi att få dem att bli bättre på detta, så att de ska kunna följa med sina jämnåriga lika bra, följa med de jämnåriga, så hålla ungefär samma nivå. Och vi har gjort det i årskurs 4, 8 och gymnasiet. Och vi har kommit ganska långt in i projektet nu, men vi kommer att hålla på ytterligare något år till. De får använda det intensivt under 6 veckor med 2 veckors paus.
Och pausen har vi lagt in därför att vi har sett i tidigare studier att för långa pass, alltså som bara över längre tid, är inte heller bra. För då tröttnar eleverna, och inte bara eleverna utan faktiskt även lärare. Det svåra med detta är ju, hur ska vi mäta det? Det är det som är problemet. Hur mäter man att de har blivit bättre på att ta till sig text? Eller förmedla text? Det klurar vi mycket på nu, men vi har en del medel för att hantera just det. För det är ju det är inte avkodad text. Det är ju inte det vi ska mäta. För det är ju inte det man tränat. Men, vilket jag kommer till senare, det händer något även med det. Och jag ska berätta lite grann om erfarenheterna då. Dels ifrån mitt arbete i andra sammanhang, men också när jag då genomförde interventioner tillsammans med elever i din första pilotstudie. Det som intresserar mig mest när det gäller appar då, det är hur jag kan kombinera dem och använda dem i undervisningen och om eleverna är intresserade, om det ger dem något mervärde. Vi har exempelvis med Prismo här, det ska idrott komma till sen, men jag hade faktiskt en elev som inte tyckte det var mödan värt. Därför då tragglade han sig hellre igenom texten, för det gick fortare. Så tekniken får ju inte sätta några hinder heller. En annan effekt av att jobba så intensivt som vi gjorde, det var ju att det var som effektiv specialundervisning. Och eleven lärde ju sig strategier och det var som problemlösning. Vi kom ju på en mängd olika strategier som eleven kunde använda då i lärsituationer. Hur tar man det därifrån till att det blir använt då inne i klassrummen och i olika lärsituationer? Jag har elever som ju älskar att gå runt och lyssna. Varför måste man alltid sitta still när man lär sig i skolan? Vi har exempelvis på lite försök nu på bland annat Tolltorpsskolan i Mölndal och jag tror Bosgårdsskolan också, så har vi ståbord. Varför kan man inte stå upp och röra sig emellan och gå runt och så vidare? Så det uppskattades också mycket av eleverna. Skolstil, ja, där kom ju återigen det där med självkänslan in. Att det kändes så skönt för eleven att veta vad det står. Den här texten lämnar jag ifrån mig. Den här texten ska publiceras på en webbsida, blogg, vad vi nu har för någonting. Eller sociala medier om det används. Facebook och stängda grupper och så vidare. Vad är det jag har skrivit för någonting? Att eleven kan få höra det då innan och känna sig trygg och säker med det. Idor, vad är poängen nu då med detta? Ja, det gör det. Det var inte den bilden. Det ska jag snart prata om när du berättar om skolstil, men det har du redan gjort. Ja, så att, precis. Det ska man säga med skolstil också, att där finns ju faktiskt en tränande funktion i den också. Men vi har ändå valt att kalla det för en kompenserande app, eller en app som liksom inte direkt tränar förmågan. Även om det finns ju med den funktionen, så i den här studien så finns det med. Men vi har ändå valt att sätta ihop det, för det är så liten del av träningen. Liksom understryka detta med delaktigheten, men också självständigheten. Att kunna hantera det här självständigt, inte alltid behöva söka hjälpen, utan man kan faktiskt fixa det själv. Och så tillgängligheten. Och där är det ju faktiskt så, det är också en diskussion som man ser också även i forskningen, så har en del diskuterat, ska man ha telefonen eller ska man ha iPaden eller surfplattan, det är bäst att säga surfplattan, för det finns ju naturligtvis olika varianter på det här. Så då kan man säga så här, för min del så föredrar jag ju surfplattan, eftersom jag bara nu när jag satt och skulle mässa till Gunilla innan så skrev jag med alla, och då får man ju 8 bokstäver för mina fingrar är för stora för tjocka, så det är inget bra för min del. Men däremot de yngre generationer, eller när jag ser bara mina egna pojkar som är i 20-årsåldern, de kan ju med lätthet skriva hur som helst på de här. Och det har jag märkt också, det skriver faktiskt vissa, att det här är kanske till och med föredrag. Ja, skolutveckling, det har väl egentligen inte hänt i då förrän eleverna kan sätta upp att det har skett en förändring. Och i Mölndal använder vi mycket film för att både synliggöra oss själva, vårt förhållningssätt, hur vi tänker och hur det sen ser ut i handling. Och vi har börjat filma våra själva och det är lite ruskigt faktiskt att både se sig själv än om man lämnar ifrån sig en text i någon. Men vi lyssnade in eleverna och vi var väldigt nyfikna på vad de tänkte om delaktighet i det här fallet. Någonting om att typ barn får bestämma, känner jag. Bara, jag vet inte. Jag tycker också att det låter lite som att man ska dela med sig också. Om man inte får med att bestämma, då kan man inte vara lika bra som
man skulle kunna vara. Det kanske blir roligare att göra saker och sånt. För när det är roligare har man lättare att lära. Jag har inte liksom känt att jag har fått vara med och bestämma sådär. Inte jättemycket. Men det är också lärarens uppgift att göra så att alla mår bra och känner sig delaktiga i till exempel ett prov eller en uppgift. Alltså om man bara gör samma sak hela tiden, om man bara följer samma mönster hela tiden, så då blir det ju liksom, då blir det ju tråkigt till slut liksom. Och då, om eleverna inte tycker det är det minsta kul alls liksom, då lär de sig mycket mindre, för att då kanske man tänker på andra saker eller liksom, ja, sådana saker. Så det är bra att testa något nytt. Och sen så kanske eleverna tycker det är jätteroligt och så. Kanske det går mycket bättre under sin. Jag säger absolut inte att man ska sluta och träna eller hålla på, alltså träna läs-skrivsvårigheter till det. Det är inte det man ska göra, men fokus måste ändras. För om en elev som fortfarande har svårigheter i årskurs 3 och 4, då måste man hitta på någonting annat. Och då pratar jag om gruppen som verkligen har svårigheter, de som har dyslexi. Då behöver man sätta in andra åtgärder, till exempel alternativa verktyg, eller rättare sagt just alternativa verktyg. Jag tycker vi kan gå vidare direkt. Mm. Och i den pilotstudien som vi gjorde från början så var det 67 elever som var med. De fick använda apparna under 20 pass. Den här studien var enbart till, egentligen mycket till för idéer, men mycket till för den stora studien vi har nu. Alltså en pilot, och därför man gör en pilot. Det som vi framförallt kom fram till här, det var att eleverna tyckte att det kändes som att de hade blivit bättre på att hantera skriften och skolarbetet. Lärarna tyckte att de hade blivit mer motiverade. Två studier på raken som vi har gjort nu. En i det här pilotprojektet, en annan som finns publicerad som vi har gjort tillsammans med Linda Fält. Där studenter gick ut och tittade på det här med Prixmo. Genom att använda Prixmo och jobba med det, skanna in text, lyssna av text. Inte träna avkodning, precis som i det andra projektet, träna inte heller avkodning. Så har de ändå blivit bättre på att avkoda text. Intressant va? Alltså vi tränar inte det. Som de ska som egentligen är problemet, ändå blir de bättre. Det är intressant. Och nu har vi följt upp dem ett år senare och sett att de faktiskt har ökat i samma takt som de som inte har svårigheter. De har inte fyllt igen gapet, alltså skillnaden, men de ökar i samma takt. Trots att de de facto inte har tränat det. I senare delen av vårterminen, eller i årskurs 3, om man fortfarande har stora svårigheter där, man kommer liksom inte vidare, man har fått intensiv träning, man har jobbat med, det kan vara barcode, det kan vara alla varianter man nu jobbar med, det visar sig att man har fortfarande starka eller tydliga svårigheter, då tycker jag att man ska vara noga med att verkligen se till så att de kan självgående använda till exempel Prixmo, Say Hi eller de funktionerna. De ska verkligen kunna det. Perfekt. Så att när de börjar årskurs 4, när texterna blir betydligt svårare och mer texter, de ska vara självgående. De ska kunna hantera det själv, precis som de ska göra för att hantera texterna.